Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Tumme. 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 På. Punkt. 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 Linjal. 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 Strumpor. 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 Ut. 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 Springa. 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 Ris. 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 Gul. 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 Ring upp. Ring upp. Tumme. Tumme. På. På. Punkt. Punkt. Linjal. Linjal. Strumpor. Strumpor. Ut. Ut. Springa. Springa. Ris. Ris. Gul. Gul. Lycklig. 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 Mage. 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 Jacka. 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 Leva. Leva. Leva.
Leva. Tjock. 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 Skrivbord. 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 Svag. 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 Fläsk. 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 Peppar. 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 Kör. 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 Lycklig. Lycklig. Mage. Mage. Jacka. Jacka. Leva. Leva. Tjock. Tjock. Skrivbord. Skrivbord. Svag. Svag. Fläsk. Fläsk. Peppar. Peppar. Kör. Kör. Hög. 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 Lång. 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 Sylt. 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 Uppsättning. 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 Förstå. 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 Tala. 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 Vänta. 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 Kanin. Kanin.
Kanin. Kanin. Sur. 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 Tacka. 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 Hög. Hög. Lång. Lång. Sylt. Sylt. Uppsättning. Uppsättning. Förstå. Förstå. Tala. Tala. Vänta. Vänta. Kanin. Kanin. Sur. Sur. Tacka. Tacka. Blomma. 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 Lila. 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 Hoppa. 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 Lätt. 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 Go. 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 Ben. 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 Växa. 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 Frånvarande. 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 Förlåt. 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 Törstig. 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 Blomma. Blomma. Lila. Lila. Hoppa.
Hoppa. Lätt. Lätt. Gå. Gå. Ben. Ben. Växa. Växa. Frånvarande. Frånvarande. Förlåt. Förlåt. Törstig. Törstig. Passera. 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 Ge. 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 Hitta. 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 Nacke. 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 Kock. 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 Dansa. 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 Frukost. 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 Skära. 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 Håll. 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 Tryck. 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 Passera. Passera. Ge. Ge. Hitta. Hitta. Nacke. Nacke. Kock. Kock. Dansa. Dansa. Frukost. Frukost. Skära. Skära. Håll. Håll. Tryck. Tryck.
Kyckling. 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 Kärlek. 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 Tidigt. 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 När. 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 Lim. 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 Läkare. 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 Ursäkt. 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 Leende. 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 Svart. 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 Låna. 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 Kyckling. Kyckling. Kärlek. Kärlek. Tidigt. Tidigt. När. När. Lim. Lim. Läkare. Läkare. Ursäkt. Ursäkt. Leende. Leende. Svart. Svart. Låna. Låna. Björn. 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 Smutsig. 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 Studerande. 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 Dryck. Dryck. Dryck.
dryck fylla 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 falla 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 familj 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 bakåt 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 börja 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 skrika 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 björn björn smutsig smutsig studerande studerande dryck dryck fylla fylla falla falla familj familj bakåt bakåt börja börja skrika skrika post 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 känna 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 bra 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 kolla på kolla på kolla på kolla på ung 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 kort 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 blåsa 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 skratt skratt
Skratt. Skratt. Katt. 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 Rör. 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 Post. Post. Känna. Känna. Bra. Bra. Kolla på. Kolla på. Ung. Ung. Kort. Kort. Blåsa. Blåsa. Skratt. Skratt. Katt. Katt. Rör. Rör. Klassrum. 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 Farfar. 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 Hacka. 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 Mycket. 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 Sälja. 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 Mellan. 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 Betala. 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 Lyssna. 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 Runda. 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 Känsla. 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 Klassrum. Klassrum. Farfar. Farfar. Hacka.
Hacka. Mycket. Mycket. Sälja. Sälja. Mellan. Mellan. Betala. Betala. Lyssna. Lyssna. Runda. Runda. Känsla. Känsla. Stor. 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 Axel. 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 Säker. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Säga. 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 Tvätta. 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 Simma. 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 Plocka. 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 Armbåge. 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 Får. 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 Stor. Stor. Axel. Axel. Säker. Säker. Tvärs över. Tvärs över. Säga. Säga. Tvätta. Tvätta. Simma. Simma. Plocka. Plocka. Armbåge. Armbåge. Får. Får.
Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ringa. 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 Ful. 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 Skriva. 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 Delfin. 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 Kall. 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 Fånga. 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 Potatis. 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 Av. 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 Tillsammans. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ringa. Ringa. Ful. Ful. Skriva. Skriva. Delfin. Delfin. Kall. Kall. Fånga. Fånga. Potatis. Potatis. Av. Av. Tillsammans. Tillsammans. Läsa. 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 Dyr. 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 Skicka. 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 Bakom. Bakom. Bakom.
Bakom. Träffa. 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 Växla. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Ner. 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 Göra. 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 Mor. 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 Läsa. Läsa. Dyr. Dyr. Skicka. Skicka. Bakom. Bakom. Träffa. Träffa. Växla. Växla. Fram tills. Fram tills. Ner. Ner. Göra. Göra. Mor. Mor. Kropp. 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 Snabbt. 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 Tå. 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 Grå. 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 Valp. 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 Hård. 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 Middag. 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 Höger. Höger.
Höger. Höger. Fisk. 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 Komma. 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 Kropp. Kropp. Snabbt. Snabbt. Tå. Tå. Grå. Grå. Valp. Valp. Hård. Hård. Middag. Middag. Höger. Höger. Fisk. Fisk. Komma. Komma. Dörr. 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 Rena. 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 Anteckningsbok. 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 Stänga. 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 Stark. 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 Tillbaka. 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 Bära. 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 Farbror. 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 Aldrig. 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 Anlända. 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 Dörr. Dörr. Rena. Rena. Anteckningsbok.
Anteckningsbok. Stänga. Stänga. Stark. Stark. Tillbaka. Tillbaka. Bära. Bära. Farbror. Farbror. Aldrig. Aldrig. Anlända. Anlända. Hjälp. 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 Äta. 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 Ljuv. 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 Sjuk. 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 Cykel. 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 Svår. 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 Bröd. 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 Molning. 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 Fotboll. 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 Måla. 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 Hjälp. Hjälp. Äta. Äta. Ljuv. Ljuv. Sjuk. Sjuk. Cykel. Cykel. Svår. Svår. Bröd. Bröd. Molning. Molning. Fotboll. Fotboll. Måla. Måla.
djur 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 mus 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 fråga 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 blå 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 häftigt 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 sjuksköterska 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 gråta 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 godis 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 vilja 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 närvarande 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 djur djur mus mus fråga fråga blå blå häftigt häftigt sjuksköterska sjuksköterska gråta gråta godis godis vilja vilja närvarande närvarande sätta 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 vem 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 borsta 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 innan innan innan
Innan. Mjölk. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Fot. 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 Runt. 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 Inbjudan. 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 Sax. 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 Sätta. Sätta. Vem. Vem. Borsta. Borsta. Innan. Innan. Mjölk. Mjölk. Ha kvar. Ha kvar. Fot. Fot. Runt. Runt. Inbjudan. Inbjudan. Sax. Sax. Gammal. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Varm. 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 Tallrik. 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 Oroa. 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 Start. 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 Behöver. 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 Hatt. Hatt.
Hatt. Hatt. Dotter. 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 Suddgummi. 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 Gammal. Gammal. Tycka om. Tycka om. Varm. Varm. Tallrik. Tallrik. Oroa. Oroa. Start. Start. Behöver. Behöver. Hatt. Hatt. Dotter. Dotter. Suddgummi. Suddgummi. Anka. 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 Räv. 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 Tand. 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 Baka. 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 Öppna. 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 I. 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 Lärare. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Nötkött. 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 Dålig. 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 Anka. Anka. Räv. Räv. Tand.
bakhand, baka, baka, öppna, öppna, i, i. Lärare. Lärare. Skaffa sig. Skaffa sig. Nötkött. Nötkött. Dålig. Dålig. Små. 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 Sitta. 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 Volleyboll. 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 Brorsan. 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 Mat. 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 Hoppas. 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 Resten. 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 Skjorta. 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 Köpa. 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 Myra. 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 Små. Små. Sitta. Sitta. Volleyboll. Volleyboll. Brorsan. Brorsan. Mat. Mat. Hoppas. Hoppas. Resten. Resten. Skjorta. Skjorta. Köpa. Köpa. Myra. Myra.
Vatten. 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 Kanske. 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 Billig. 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 Klocka. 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 Väder. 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 Torr. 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 Knä. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Gruta. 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 Tå. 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 Vatten. Vatten. Kanske. Kanske. Billig. Billig. Klocka. Klocka. Väder. Väder. Torr. Torr. Knä. Knä. Använda sig av. Använda sig av. Gruta. Gruta. Tå. Tå. Igen. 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 Öra. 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 Låg. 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 Ledsen. Ledsen. Ledsen.
Ledsen. Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Gris. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Groda. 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 Mormor. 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 Hungrig. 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 Igen. Igen. Öra. Öra. Låg. Låg. Ledsen. Ledsen. Njut av. Njut av. Gris. Gris. Ha på sig. Ha på sig. Groda. Groda. Mormor. Mormor. Hungrig. Hungrig. Värma. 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 Socker. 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 Lejon. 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 Stol. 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 Promenad. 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 Slips. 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 Byxor. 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 Kjol. Kjol.
Kjol. Kjol. Långsam. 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 Trevlig. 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 Värma. Värma. Socker. Socker. Lejon. Lejon. Stol. Stol. Promenad. Promenad. Slips. Slips. Byxor. Byxor. Kjol. Kjol. Långsam. Långsam. Trevlig. Trevlig. Tärningar. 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 Följ. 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 Sväng. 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 Näsa. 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 Gaffel. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Snabb. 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 Sluta. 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 Färg. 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 Bok. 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 Tärningar. Tärningar. Följ. Följ. Sväng.
sväng, näsa, näsa, gaffel, gaffel, lära sig, lära sig, snabb, snabb, sluta, sluta, färg, färg, bok, bok, flyga, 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 blåsigt, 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 kök, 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 flytta, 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 flytta. Nu, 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 tandläkare, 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 tandläkare. Arg, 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 studie, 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 studie. Bära, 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 söt, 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 söt. Flyga, flyga, blåsigt, blåsigt, kök, kök, flytta, flytta. Nu, nu, tandläkare, tandläkare, arg, arg, studie, studie. Bära, bära, söt, söt,
Hund. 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 Sjunga. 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 Elefant. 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 Kontrollera. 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 Räkna. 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 Kläder. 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 Grön. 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 Både. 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 Moster. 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 Salt. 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 Hund. Hund. Sjunga. Sjunga. Elefant. Elefant. Kontrollera. Kontrollera. Räkna. Räkna. Kläder. Kläder. Grön. Grön. Både. Både. Moster. Moster. Salt. Salt. Bra. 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 Ensam. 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 Brun. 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 Polis. Polis. Polis.
polis orm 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 prova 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 stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar hata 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 alltid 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 ägg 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 bra bra ensam ensam brun brun polis polis orm orm prova prova stanna kvar stanna kvar hata hata alltid alltid ägg ägg kniv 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 golv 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 avsluta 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 rik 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 prata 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 väska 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 stövlar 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 koka upp koka upp
Koka upp. Koka upp. Se. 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 Våt. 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 Kniv. Kniv. Golv. Golv. Avsluta. Avsluta. Rik. Rik. Prata. Prata. Väska. Väska. Stövlar. Stövlar. Koka upp. Koka upp. Se. Se. Våt. Våt. Lära. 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 Stå. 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 Fattig. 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 Skön. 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 Steka. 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 Jobb. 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 Mun. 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 Dö. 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 Beröm. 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 Dra. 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 Lära. Lära. Stå. Stå. Fattig.
Fattig. Skön. Skön. Steka. Steka. Jobb. Jobb. Mun. Mun. Dö. Dö. Beröm. Beröm. Dra. Dra. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Byta. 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 Lektion. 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 Döda. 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 Vegetabiliska. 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 Dröm. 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 Efter. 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 Ansikte. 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 Sova. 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 Arm. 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 Känna till. Känna till. Byta. Byta. Lektion. Lektion. Döda. Döda. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Dröm. Dröm. Efter. Efter. Ansikte. Ansikte. Sova. Sova. Arm. Arm.
Dun. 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 Öga. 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 Fröken. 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 Spela. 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 Gå. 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 Get. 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 Bröst. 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 Så. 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 Penna. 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 Arbete. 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 Dun. Dun. Öga. Öga. Fröken. Fröken. Spela. Spela. Gå. Gå. Get. Get. Bröst. Bröst. Så. Så. Penna. Penna. Arbete. Arbete. Röd. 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 Vår. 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 Ha. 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 Caps. Caps. Caps.
Caps. Ganska. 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 Baseball. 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 Besök. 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 Smörgås. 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 Häst. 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 Tror. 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 Röd. Röd. Vår. Vår. Ha. Ha. Caps. Caps. Ganska. Ganska. Baseball. Baseball. Besök. Besök. Smörgås. Smörgås. Häst. Häst. Tror. Tror.